Om Sveriges bolagsstyrelser skulle vara helt jämställda, hur stor är då sannolikheten att hitta en styrelse som bara består av 5 stycken män? Här kan vi tänka oss då att vi skriver så här. Sannolikheten 5 stycken män. Sannolikheten att välja den första mannen i styrelsen, den är ju en halv. Och nästa man, den blir en halv. Och nästa man blir en halv. Och nästa man är en halv. Och nästa man är en halv då. Om det skulle vara helt jämställt så är det 50-50 att välja varje man så här. Så då får vi 1 gånger 1 gånger 1 gånger 1 gånger 1. Det blir 1 delat med 2 gånger 2 gånger 2 gånger 2 gånger 2. 2 gånger 2, 4. 4 gånger 2, 8. 8 gånger 2, 16. 16 gånger 2, 32. Så det blir 1 genom 32 här. Och frågan är vad det blir. Så 1 genom 32. Och det är då lika med 0,03125. Och det är detsamma som 3,125%. Sådär. Så sannolikheten. Att hitta en styrelse med bara män är då 3,1%. Sådär.